X5D som sagt. Och vi kommer där till effekterna. Det är samma ljud som förut. Och det är i stereo nu. Jag kan stänga av den ena effektdelen. Det finns två effektprocessorer. Jag kan slå av och på dem. Nu är det bara enhet 1 som är igång. Effekt 1. Just nu är det ingen effekt. Men jag provar nu med effekt nummer 1 av 47 möjliga. Den heter Hall. Och den låter så här. Och de olika parametrarna är reverbtid. Och den låter så... Jag ska faktiskt ta och öka på den till max. Nu är det 9,9 sekunder. 9,9 sekunder. Innan var det 2,3. Och för att höra allt jag gör bättre så ska jag ändra blandningen mellan wet dry här nere. Så vi kör upp till en bra 30-70. 70 wet och 30 dry. Lite ättrig effekt. Och då låter det så här när jag maxar igen. Nästan som en kontrabas. Eller cello. Och här har vi en parameter som heter pre-delay. Det är en timer som fördröjer starten av ekot så att det inte ska bli otydlig attack i soundet. Så nu ökar jag den till max. Istället för 60 millisekunder så blir det 200 millisekunder. Det är vad den gör. Och jag tar den till noll så ska det omedelbart. Det kan upplevas som otydligt när man spelar snabba löpningar. Har jag den på max här så blir det... Då hinner jag i alla fall starten komma tydligt. Här kommer sen något som heter Early Reflections Level. Det är en skur av glesa reflexer som är väldigt jämna i volymen. Och det är för att efterlikna verkligheten där det förekommer i naturliga miljöer. Och den låter, om jag tar bort den vanliga reverben så har vi Early Reflections bättre. Jag ökar den. Låter som ett nytapetserat rum där man inte har några möbler. Lite ättrig. Här står det felstavat high dump, står det, men det ska vara high damp. Dämpning, high damp. Dämpning av höga frekvenser. Det är för att det kan bli lite vasst annars. Nu ska vi se om jag kan dämpa dem lite mer. Jag ska öka på lite eko här. Så här låter det utan dämpning. Nästan som en sitar och maxdämpning. Åh, ganska harmoniskt. Det är lite proffsigt det här. Lite som ELO på 1980-talet, tidigt 80-tal. Här är en equalizer. Alla reverben har equalizer i den här synten. Så jag provar att dämpa basen. Eller släppa fram basen, till och med förstärka den. Oj, det blev häftigt. Dämpar igen. Och diskanten i ekot kan jag antingen dämpa. Tycker jag om. Eller släppa fram all diskant, då blir det nog jobbigt. Och dämpa allting. Det
var skönt. Det här Wet Dry kan styras med en fotpedal eller joystick. Och här är då hur mycket det ska göra skillnad. Jag provar att dra på mitt modulationshjul här. Balansen. Jag tar ner den igen så ska vi se om jag hör mer skillnad på mitt hjul. Precis, då gjorde det skillnad. Wet Dry kan styras med hjulet som heter Modulation. Och jag kan faktiskt ställa om jag vill ha det som joystick och i vilken riktning jag ska dra joysticken. Eller om jag vill ha det på någon pedal. Vi tar det igen. Ingen styrning. Joysticken i positiv paritet. Joystick negativ paritet. Alltså modulationshjul på den här synten är joystick alltså. Eller som aftertouch om du har ett speciellt klaviatur som klarar att leverera meddelandet aftertouch i MIDI. Det har inte jag. De är ofta dyra. Eller om du kör det via fotpedalen. Olika fotpedaler. Pedal 1, 2. Eller via kopplare till variabel digital amplitud envelope generator. Då ska det gå parallellt med den på något sätt. Det hinner jag inte kolla på nu tyvärr. Du kan köra effekterna i serie eller parallellt. Och det är avancerat. Det ska jag gå igenom senare. Då ska vi prova effekt nummer 2. Samma parametrar men andra inställningar och då kallar de det för hål. För hall, ensemblehall. Låter så här. Och vi har redan gått igenom parametrarna så jag behöver inte fördjupa mig i detta. Så vi går vidare till effekt 3. Också samma parametrar men andra värden. Lite större. Och 4. Det var tört. 5. Och 6. Och 7. Och 8. Och 9. Och nummer 10. Nu är det nya parametrar. Ska vi se vad det är för någonting. Du har bara early reflections och du har pre-delay. Jag prov också har du equalizer förstås och dry, wet dry. Det är inte 100% dry utan det är den här rutan är inte uppdaterad bara. Men jag kollar nu här med variera early reflections. Det är det som kallas nästan för reverse eko när man har en cymbal och sådär till exempel. Det är lite den karaktären. Jag provar att öka här. Med ett kort slut på reverbet helt enkelt. På reverbet. Early Reflections 2. Det är samma parametrar men andra värden. Nummer 3. Lite studsig nästan. Nummer 13. Stereo delay, då är det lite nya parametrar. Kolla hur det låter. Ja, det studsar mellan höger och vänster så jag tar och gör riktigt wet här. Nu gjorde jag ju inte det, men jag ska prova det. Wet dry, här ska vi se. Nu är det ganska mycket. Studsa mellan vänster och höger kanal. Oj, det var häftigt. Lite mindre.
ännu mindre. Och lite för lite. Mm, snyggt. Och nummer 14, cross delay. Då har du en feedback där. Jag backar ett steg igen. Ska vi se. Stereo delay först. Ja, jag kollar på stereo delay om vi kan leka lite med den då. Här ska vi se. Gör den tydlig. Nu hör vi den. Tiden för vänster. Kort. Tiden förlänger tiden för vänster. Då krockar de lite. Det är lite som en kyrkklocka. Man måste tajma in det. Tiden för höger. Lång. Ah. Det är hur lång tid det ska vara mellan studsarna helt enkelt. Och det gäller att sätta dem på ett visst avstånd så får man en skön pingpong tennismatch. Feedback. Minus 40. 14. Och håller du på längre. Det var coolt. Snyggt. Och cross delay. Det var samma parametrar som föregående. Men andra värden här ska vi se. Gör lite mer wet. Jag tror det är. Det pågår längre på något sätt. Längre mellan studsarna och lite mer feedback tror jag. Om vi ökar feedback kanske vi ser. Ja, då fortsätter det mycket längre. Max då. Coolt. Mm, psykedeliskt. Nummer 15, dual delay. Då är det två stycken delay som man kan ställa i olika tider. Så här låter det. Oj, det var kort. Det ena kan man ställa på dry och verkar det som här. Vi provar med lite fuktigt. Max. Wet. Wet här nere också ska vi se. Mm, 20 millisekunder, där 40 millisekunder. Om vi ökar här ännu mer. Då blir det spridning på det. Och det är left och right. Det är right nu som är lång här. Förseningen, lång försening. På studsen. Och feedback så får jag flera studsar här på höger. Och det finns equalizer, high damp är en equalizer. Mm, det var coolt. Multitap delay. Vi tar lite fuktigare. Så det är alltså två olika delay. Man kan ställa i olika tid. Och en har... Bara den ena verkar ha feedback. Öka feedback ska vi se. Och ändra tiderna. Och klocka dem. Det är som en kyrkklocka. Oj, krock igen. Det där att välja tid. Det finns andra multitaps, samma parametrar, andra värden. Ja, tre. Det var lugnt och fint. Lite som trollskogen. Oj, chorus. Och då är det parametrarna tid här ska vi se vad som händer. En slags försening tror jag. Ja, det är det. Och modulationshastighet, den är långsam nu. Och nu hastar vi upp den. Wow. Jag fick lite fel där på tid. Det går isär intervallmässigt. Modulationsdjup. Ska vi se. Noll då. Okej, ingen effekt.
Okay. Fint och diskret. Det var snyggt. Och våldsformen. Sinus är lite mera. Svajig tror jag. Det var svårt att höra. Vi kör lite mer. Ja. Sinus är lite mer svajig på något vis. Jag kan inte detaljerna på det här. Och det finns väl inte ens noterat i någon manual tyvärr. Då går vi på chorus 2. Samma parametrar men andra värden inmatat. Quad chorus, då är det flera chorus som är seriekopplade. Man kan ha ett som är glest, ett som är långt här. Ah, delay time på det. Det startar senare. Och på höger. Man har lite nedstämt också på höger. Och lite olika. Här ska vi se. Olika former på lågfrekvensoscillatorn. Olika former. Sinus är lite svajigt. Intressant. Och ett annat chorus. Nummer 22. Xover chorus. Är också en delay time. Mod speed. Det påminner om de andra. Harmonic chorus. Det var rent och snyggt. Och lite majakord kanske man kan göra då. Det var snyggt och rent. Mod speed. Det var bra. Filler SP. Vad är det då? Ganska rent. Mer effekt. Ja, fint. Och symphonic ensemble, det är tydligen väldigt resurskrävande effekt som kan inte köras parallellt med andra effekter. Stort och resurskrävande. Lite diskret här. Jag minskar på modulationsdjupet. Fint. Ja, vacker. Och flanger. Där har vi delay time. Gör lite mer våtare här, ska vi se. Lite rockigt, som i en källare. Modulationsdjup. Inget djup, väldigt fast. Speed. Resonans. Det blir som en slags rundgång nästan när man har för mycket resonans. Lite som en motorcykel. Och Flanger 2. Det var bara olika värden. En annan flanger. Coolt. Och exciter. Det är som att köra ljudet genom en konstgjord näsa. Det blir nasalt.
Vi kör ganska vått, betyder det här att det tror jag. Och här tror jag blir ganska rent ljud, men blend är noll eller så. Ska vi se. Kom till noll. Och nu är det mycket effekt. Som en näsa. Och enhancer, samma sak som en näsa. Lite slätare ljud när man nu skapar det. Densiteten. Hotspot är helt enkelt brytfrekvensen. Eller resonansfrekvensen. Mera våt. Tydligen är det stereovidd på det här. Det hörs inte så mycket. Delay. Liten försening på, men inte mycket. Det var inte så tydligt. Men så ta noll delay då. Ja, det är litet eko. Distorsion, det är klassisk rock'n'roll. Hotspot. Bäst i basen helt enkelt, tycker jag. Låter bäst. Minska lite. Hotspot. En slags näsa igen där. En puckel. Och lägga puckel på equalizern. Och hur mycket resonans i puckeln där. Höjden på puckeln. Drive. Så, och output level, för jag tror man kan få att det klipper om man kör för hårt på den här. Overdrive är ju som en vanlig rörförstärkare, mjuk distorsion. Mera dist och näsan. Resonansen höjer. Oj, oj, oj. Det är för mycket. Och som jag sagt, det här output level för att hindra att det klipper, att det blir för starkt. Nu, phaser är roligt. Ska vi se här vad det betyder. Kraftigare effekt med den där ökad hastigheten. Reaktionsdjup. Mycket. Feedback minskade. Toner med mera feedback. Och olika triangelform, här ska vi se. Form, sinusform. Mera svaj. Ja, marginell skillnad. Phaser 2. Trevlig. Lite som en vokal faktiskt, så det gillar jag. Rotary speaker är klassiskt Leslie chorus, och det kan man kontrollera med din joystick med kontrollhjulet. Ja. Och du kan då se här att du har vibratodjup och acceleration som det ska vara. Och jag kommer gå djupare på det här när jag pratar om orgel senare. Vi går vidare. Autopanorering, det är ju Stevie Wonder.
Nu kör vi lite tydligt här, lite snabbare. Där. You are the sunshine of my life. Djupet blir inte så kraftigt i höger och vänster. Shape, vad är det? Jag skriver det i text vad shape betyder. Tremolo. Det är diskantfilter som går med modulationsoscillator. Hastighet är givet vad det är. Modulationsdjup. Shape. Vad innebär det? Det var inte så stor skillnad. Triangel. Ja, det är marginell skillnad. Equalizer vet alla vad det betyder. Chorus och delay samtidigt. Flanger delay samtidigt. Coolt. Delay och hall samtidigt, ska vi se. Delay och room samtidigt. Delay chorus. Och delay flanger. Coolt. Delay distorsion. Basen. Delay overdrive. Lite våtare ska vi se här. Och så phaser och delay. Vi har mera phaser. Feedback. Där. Mod depth säger jag. Det jag vill ha mer. Dry. Nu hörs det bättre. Och det ligger i stereo. Det är både phaser och delay och allting är i höger och vänster och i stereo. Nummer 47, den sista. Delay och Leslie Chorus, Rotary Speaker. Den har lite våtare här, ska vi se. Mera. Mer delay. Med joysticken på slutet. Det var alla effekter.